Varmt välkomna kan vi säga på alla sätt och vis till onsdagskvällens väckelsemöte. Du som är här på området och du som lyssnar hemma, kanske på altanen eller hemma i köket. Välkomna. Lennart Larsson ska alldeles strax sjunga för oss och med oss. Så kommer vi läsa ett bibelord och be. Och våra vänner Christer och Marie Österberg kommer också sjunga några sånger för oss. Varmt välkomna. Det säger vi tack till, eller hur? Ja. Det finns ju sånger som handlar om andra sånger. Men den här jag ska sjunga nu, den slår väl rekordet, för den handlar om 8 andra sånger. Och du får ett glimt om du hänger med på förspel. Vi spelar in den här på skiva. Jag ska säga att både trummisar, gitarrister och basister hade ett show att lära sig det här förspelet. Sången skrevs av Robert Johansson efter att han har besökt Gunvor Hagstrand i Fagersta. Hon är hemma hos Jesus för länge sedan. Men hon var sångledare obrutet i Smyrna i Fagersta i 50 år. Det är svårslaget alltså. Men lyssna på förspelet. Den sången får aldrig tystna, som tänder och skapar tro. Den sången får aldrig tystna, som bygger en gyllene bro. Om sällhet stor som Herren ger, om salig visshet som han beskär, om löftena som skall stå kvar, om gyllene morgon hos Herren där. Den sången får aldrig tystna, som tänder och skapar tro. Den sången får aldrig tystna, som bygger en gyllene bro. Om källan klar som vatten har, om pärleporten som öppnar, är, om framtidsdag så ljus och lång, om faders hand som ej sviker. Här ska vi sjunga, den sången får aldrig, den sången får aldrig tystna, som tänder och skapar tro, som tänder och skapar tro. Den sången får aldrig tystna, som bygger en gyllene bro. Jag hade tänkt att ta en sång till piano nu, men jag står så bra här så vi tar en som vi kan hjälpas åt med, en variation på Alla borde känna till. De hade haft någon återsamling i det gäng som jag gjorde militärtjänst med. Jag var en riktig stridis. Jag blev bästa soldat. Och när det har gått några år efter det, då blev jag vapenvägrare. Så jag har gått den långa vägen. Ja. Men det var nyttigt i lumpen, det var det. Och en som jag fick kontakt med nu, han skrev att vi saknade dig när vi hade återsamling i Östersund. Det gick inte att få tag i det någonstans. Nej, det var för att jag bodde i Norge. Så.
Ja, han heter Claes-Göran Karlsson. Han har gjort fina bilderböcker om kungahuset och kungabarn. Och så skrev han så här. Jag kommer ihåg dig, sa han. Du lärde oss att sjunga. Alla borde känna till vem Jesus är. Då vart jag glad. Ja. Ska vi sjunga lite på den? Vi börjar med vad Jesus gjort och så vad Jesus gör. Och nej, vem han är börjar vi med, absolut. Och så vad han har gjort och vad han gör och vad målet är. Alla borde känna till. Alla borde känna till. Alla borde känna till vem Jesus är. Han är liljan. Han är liljan ut i dalen. Han är morgonstjärnan klar. Han är skönast bland om tusen. Alla borde veta det. Alla borde känna till. Alla borde känna till. Alla borde känna till vad Jesus gjort. Vad Jesus gjort. Han har öppnat pärleporten så att jag kan komma in. Genom blodet har han frälst mig och bevarat mig som... Vi tar den refrängen en gång till. Jag vet att han har öppnat pärleporten så att jag kan komma in. Genom blodet har han frälst mig och bevarat mig som sin. Alla borde känna till. Alla borde känna till. Alla borde känna till vad Jesus gör. Han går omkring, gör väl och hjälper alla. Han lättar bördor, läker varje sår. Han tänder helig eld i hjärtan kalla och skänker ljus där sorgens mörker rår. Alla borde känna till. Alla borde känna till. Alla borde känna till vad målet är. Vad målet är. Till himmelen jag går, dit synden aldrig når. Ett härligt land där härskar evig vår. Där sol är Herrens själ, där flödar livets eld. Och syskon, låt oss alla mötas där. Ja, låt oss alla en gång mötas i vårt hem bland ovan där. Låt oss alla en gång mötas i vårt hemland ovan där. Och jag har haft så många vänner som helt hastigt har gått hem. Och jag sörjde, men ej länge, för jag tror jag ska möta dem. Ja, låt oss alla en gång mötas i vårt hemland ovan där. Låt oss alla en gång mötas i vårt hemland ovan där. Jag hade Kjell Samuelsson varit här så han sagt, ni sjunger underbart. Johannes 3 och 16 i korus. Vi tar den översättningen jag har på lappen här. Ty så älskade Gud världen
att han utgav sin enfödde son för att den som tror på honom inte ska förgås utan ha evigt liv. Amen. Tack Herre för denna sanning. Tack för att det räcker för att komma hem till det hemmet vi har sjungit om. Att tro på dig Jesus. Tack för att vi får lägga den här kvällen helt och hållet i dina händer. Välsigna alla som hör den här kvällsgudstjänsten, väckelsekvällen från tältet. Tack Herre för att du är med i smått och stort. Så ber vi också för barnladan Herre, att de ska få en riktig härlig kväll. Tack för att du hör bön. I Jesu namn. Amen. Det är barnladans signal. Följ ledarna. Varsågod Christer och Maria. Guds hjärta är jag buren i
Tänkte på en sak, att ibland så är det sådär lite tungt i livet och man får nog inte säga så här offentligt, ibland så tvivlar man. Men han håller oss, han håller dig, han håller mig. Och det kan vi lita på. Jag vet att din hand I'm not afraid to
Jag vet att din hand håller mig. Du är min och jag är din. Jag vet att du kallar mig ditt barn. Du är min och jag. I den här blåa sångboken nummer 86, på en avlägsen höjd, stod ett grovt dystert kors. Och under tiden så ber vi för att ta upp en gåva till omkostnaderna för den här konferensen. 86. Stod ett grovt dystert kors.
så tackar vi dig för att det är till dig vi får lämna den här gåvan, för att den ska bli välsignad precis till det det behövs. Välsigna varje glad givare. Tack för de som bär upp gåvorna också, Jesus, så att vi får göra det tillsammans. Välsigna gåvan i Jesu Kristi Nazarens namn. Amen. Jag tänkte på att ni som undrar här i tältet varför vi står här några stycken och sjunger, det är för närradiolyssnarna, de hör ingen text annars. Och kanske på söndag att jag har lärt mig att säga swishnumret också. Jag säger det nu, och det står på några ställen här i tältet. 123-148-0953. Du som vill beställa CD på undervisningen, du skriver på en sån här lista ute i boktältet. Det är fika efter mötet ikväll också. Och imorgon 11 och också klockan 15 så undervisar Arne Brännström igen. Och på förmiddagen sjunger han tillsammans med Per-Inge Jorstig också. Ja, Lennart, då lämnar vi ord och ton till dig. Varsågod. Ja, tack för det. Jag ska bara säga att jag har ett bord där nere dukat med mina alster, och jag tycker att min reklamslogan är så bra så jag tar den ikväll också. Om du vill se och höra mig kan du köpa en DVD. Och vill du slippa se mig kan du köpa en CD. Om du varken vill höra eller se mig så säljer jag sångböcker så kan du sjunga själv. Och vill jag speciellt trycka på den här A4 stora sångboken som jag har med, som säljs till förmån för Kamenul Felix. 100 kronor går till Kamenul Felix och 20 kronor går till omkostnader. Så den tjänar jag ingenting på. Det andra, det går till stat och kommun. Det mesta. Lite blir över till mig. Ja, det blir bra. Vi ska ta en önskesång som jag är inte säker på att jag fick den önskad, men det var någon som pratade om den i alla fall. Jag tycker det är roligt när ni kan önska sig, fast det har ju sina sidor när man hör så dåligt som jag. Så det kan ju bli ett väldigt god dag yxskaft. Men den här heter i alla fall Jag behöver ej förstå. Och det, utav de sånger som jag själv har översatt, och det börjar på vara några stycken, så är det den som har fått mest respons. Och den är, törs jag nog säga, efter att ha varit predikant och bibelläsare, tror jag törs kalla mig, i 51 år snart, så måste jag nog säga att den stämmer mycket bättre med skriften än de här, att vi ska få svar på allting när vi kommer hem till himlen. Frank Mangs, han sa så på sin Närpes inspirerade dialekt: tror ni inte, kära vänner, så att när vi kommer hem till härligheten att vi ska ha någonting annat att prata om än den här jämmerdalen? Så. Ja, ett visst poäng det. Känns ibland som storm, vindkast och vågor. Öga böljor slå i varje människas själ. Stormen lämnar oss med så många svåra frågor. Alla svar vi ej kan få, ej allt förstå. Ska vara roligt att höra om några kan refrängen. Jag behöver ej förstå, bara vid hans sida gå. Alla varför måste inte få sitt svar. Låt mig bara veta att han banar väg dag liksom natt. Jag behöver ej förstå, bara vid hans sida gå. När mitt liv en gång är slut, då han mig kalla.
kalla mig hem till himlens gyllene sköna strand. Jag ser då tillbaks på färden igenom världen. Jag behövde ej allt förstå, det ser jag då. Jag sjunger inte på engelska bara för att styla. Men den är så fin på engelska så det var svårt att översätta så det blev så bra. Det kunde jag inte, men hur ska vi då? I don't need to understand, I just need to hold his hand. I don't ever have to ask the reasons why, for I know he'll make a way through the night and every day. I don't need to understand, I just need to hold his hand. Jag behöver ej förstå, sjunger vi. Jag behöver ej förstå, bara vid hans sida gå. Alla varför måste inte få sitt svar. Låt mig bara veta att, låt mig bara veta att han banar väg dag liksom natt. Jag behöver ej förstå, bara vid hans sida gå. I don't need to understand, I just need to hold his hand. Ja, jag har en god vän med fru. Och jag är också vän med henne. Ja. Det är svårt att trycka ut sig. Så det blir rätt. Han heter Göran Isaksson. Vi har haft några möteserier ihop och det har varit väldigt roligt. Fast en sak kom vi fram till att vi var så lika så vi kompletterade inte varandra särskilt. Men roligt hade vi. Ja. Och det var jätteroligt att se er här. Och han är en fantastisk evangelist. Han är en sån här skogshuggarpredikant. Nu kanske du har slutat med det med ålderns rätt. Men vi har haft några sådana legendariska i Sverige. Jag tycker att vi får räkna dig dit. Han har varit häktespräst i Karlstad och pingstpastor på några ställen och bor i Förshaga. Välkommen fram. Om du, det var jag som var så påstående vad du skulle sjunga här, men vill du ta något annat så gör det. Känn dig fri. Han berättade något roligt en gång när han kom in på att träffa en fångad i Karlstad. Du får korrigera mig om jag säger fel. Och då sa den där fången, tränar du, sa. Ja, sa Göran. Lyfter du skrot? Ja. Boxas du? Ja, jag boxas lite grann. Jag kan se det, sa fången, för de har slagit till dig i bröstkorgen så den har halkat ner, sa. Det var inte snällt. Är det något ljud på den här då? Ja. Ett, två, är det ljud? Ja. Han sa så här, jag ser det, sa han. Du har så inslagen bröstkorg. jag ska sjunga en sång som faktiskt jag hörde Lennart sjunga för många, många år sedan. Sen tror jag aldrig du sjunger den där själv. Nu, jag har kommit ihåg texten, fast jag översatt den själv. Han har översatt den själv. Ja. Men sen sa han så här, när jag sjunger den här så tänker jag på dig, sa han. Och då funderar jag varför, men det står lyx och prylar är i många slitna kläderna blitt. Om mitt konto är knapert, kan det vara det? Nej, det var inte det, men jag vet. Jag tror att, vet du vad det var? Nej. Det är ju liksom de resandes lite sång över hela världen det här. Och jag tycker på något vis att vi har lite, vi tycker synd om krakarna, du och jag. Ja, ja. Det är sant. Jag provar, vad säger. Ja. Nu har jag hittat en gitarr här i kyrkan. Jag hoppas han stämmer någonstans. Jag har ingen band, så tappar jag han så får jag väl ersätta han. Ska försöka. Det blir kollekt. Många människor som ser mig ser det liv som är mitt. Ja, de ser allt som fattas. De är stolta för sitt.
men det ser ej mitt inre, ej den glädje jag bär. Jag vill tacka dig Gud, så välsignad jag är. Kan du nu vara med? För jag har tak över huvudet och en säng där jag bor. Min mat står på bordet, mina fötter har skor. En familj har du gett mig och din kärlek är när. Jag vill tacka dig Gud, så välsignad jag är. Lyx och prylar är i många, slitna kläder blivit. Och mitt konto är knapert, men alltid är mitt. Ja, du fyller min längtan med världens begär. Jag vill tacka dig Gud, så välsignad jag är. För jag har tak över huvudet och en säng där jag bor. Min mat står på bordet, mina fötter har skor. En familj har du gett mig och din kärlek är när. Jag vill tacka dig Gud, så välsignad jag är. Sångaren med så mycket röst kvar, så högt upp i åren, har passerat 80 för några år sedan, Donald Bergagård. Det var inte hans. Du trodde jag pratade om dig. Så roligt det kan bli ibland. Han har ju skrivit den mest kända rossången. Och sen han skriver en rossång till, en som Elvis hade med, jag tror, på den första andliga skivan har gjort. Och ni vet väl det allihop, att det var de andliga sångerna, de skivorna som Elvis spelade in, som han sålde mest utav. Det säger man inte på P3 i Sverige och P4 när man har Elvis-program, och inte på TV heller, men det är sant. Snart vi kommer till slutet av resan. Vi kanske aldrig får mötas mer här. Förrän vi samlas i den himmelska staden. I det härliga hem ovan där. Om vi aldrig möts igen på denna jorden. Där så ofta vi har kämpat vår strid. Så finns en annan mötesplats, det är i himlen. Där ska striden utbytas i frid. Och där ska rosorna för evigt blomma. Aldrig ska vi skiljas från varann. Om vi aldrig möts igen på denna jorden, säg då möts vi väl i himmelens land. Man säger vi ska mötas vid floden. Ingen sorg, inget mörker som här. Man har sagt mig det blir glädje i himlen. I det härliga hem ovan där. Så om vi aldrig möts igen på denna jorden. Där så ofta vi har kämpat vår strid. Jag vet en annan mötesplats, det är i himlen. Och där ska striden förbytas i frid.
och där ska rosorna för evigt blomma. Aldrig skall vi skiljas från varann. Om vi aldrig möts igen på denna jorden, säg då möts vi väl i himmelens land. När jag läser om dig, Jesus, i min bibel, formas bilden av dig för min inre syn. Fast ditt liv var kort, det fylldes av mirakler. Från det du föddes och tills du lyftes upp i skyn. Jag förundras över allt du gjorde, över allt du sa. Och jag vet att du gör under än idag. Så jag ber dig, käre Jesus, låt mig leva nära dig. Utan kärleken från dig, vad vore jag? Du gjorde många under för att hjälpa alla människor som du såg i all slags nöd. Men det största undret gjorde du på korset, där du försonade våra synder i din död. Jag förundras över allt du gjorde, över allt du sa. Och jag vet att du gör under än idag. Så jag ber dig, käre Jesus, låt mig leva nära dig. Utan kärleken från dig, vad vore jag? Jag förundras över allt du gjorde, över allt du sa. Och jag vet att du gör under än idag. Så jag ber dig, käre Jesus, låt mig leva nära dig. Utan kärleken från dig, vad vore jag? Utan kärleken från dig, vad vore jag? Det var en sång av Kjell som jag skojade lite om här förut. Jag tyckte det var ett snällt skoj. De sjöng på Kvarnåsen i Årjäng. Från missionsförsamlingen. Och det var ju i Värmland. Man ska sjunga för de gamla i Värmland, tror man. Jo, då ska man ju sjunga Osällhet står, Frykman. Och ska man sjunga Min framtidsdag är ljus och lång, Frykman. Och så ska man sjunga Nu är jag nöjd och glad och nu kan jag andas ut. Fast Carl Öst, han citerade och sa, jag tycker om att andas in också, sa han. Och blåste ut stearinljusen, för han var illegal, eller på att säga, men allergisk. Ja, men då hade de kört ut gamla mor. Hon låg i sin säng, hon har passerat 100. Det var inget fel på huvudet, men kroppen var skral. Och sån med sin spröda röst, ursäkta, kan jag få fråga någonting? Så, ja, varsågod, sa ledaren för mötet. Lär ni er aldrig något nytt? Så.
Och jag vet vad de sjöng då, men då förstår du att det är länge sedan, för då sjöng de, det nyaste du hade, det var Min Jesus lever. Men jag ska inte sjunga den nu. Men jag ska sjunga den senaste sången jag har lärt mig, för att visa att jag också lär mig den ut. Det kan hända att den här är svensk. Jag har lärt mig den från Norge. Och någon sa att den är sjung vid Sverige på 70-talet. Du får gärna komma och berätta mer för mig efter möte. Inte nu, inte nu. En gång jag gick till ett sted som jag brukte gå, där traff jag vänner jag har haft från gammal tid. Och på spörsmål, vad har hänt dig, så fick jag lov att se. Tack för Golgata, jag blir aldrig densamme igen. Tack för Golgata, jag blir aldrig mer densamme. Tack för Golgata, allt är annerledes nå. Och med kärlighet från mitt hjärta så fick jag lov att se. Tack för Golgata, jag blir aldrig densamme igen. Och då jag stod där kunde jag minnas hurdan det var förut. Där liv jag levde utan hopp och utan Gud. Och jag fortalte mina vänner allt det förandrat nå. Tack för Golgata, jag blir aldrig densamme igen. Tack för Golgata, jag blir aldrig mer densamme. Tack för Golgata, allt är annorledes nå. Och med kärlighet djupt i hjärtat så kan jag se dig nå. Tack för Golgata, jag blir aldrig densamme igen. Tack för Golgata, jag blir aldrig densamme igen. Nu har ni suttit så länge, så nu är det nog gott att räta på bena. Vi sjunger första versen och refrängen på den här. Världens mest kända sång, alla kategorier. O store Gud, när jag den värld beskådar, som du har skapat med ditt allmaktsord, hur där din visdom väver livets trådar, och alla väsen mättas vid ditt bord. Det är så härligt med unisonsång när folk sjunger som ni. Nu ska jag bara spela och lyssna på er, så får närradiolyssnarna säga precis vad de vill. Kom igen. Då brister. Jag sjunger en norsk vers för er. Den bästa. Som inte är med i vår sångbok. Den har väl kommit till längs vägenstans. Och Norge vet att Kristus låt sig föda. Ja, att han gick omkring och gjorde väl. In till han sonet världens synd och döde. Och uppstod för och frälse så min själ.
Ska vi sjunga på norska? Det är ganska likt svenska. Vi sjunger så här: da bryter lovsang ifra själen ut. Da bryter lovsang ifra själen ut. Jättebra att ni läste med. Sen är det O store Gud som på svenska. Da bryter lovsang ifra själen ut. O store Gud, o store Gud. Da bryter lovsang ifra själen ut. O store Gud, o store Gud. Elvis hade den med på sina konserter och Per-Erik Hallin som spelade honom åt honom ett tag berättat. Det var omöjligt att få Elvis att tro att det här var en svensk sång. Men det är ju en svensk sång i alla fall. Men så här sjöng han. Sjung med på engelska, det kan ni. Then sings my soul, my savior God to thee. How great thou art, how great thou art, how great thou art. Och Elvis gjorde militärtjänst i Tyskland och där sjunger de så här. Dann jauts mein Herz, mein großer Herzer zu. Wie groß bist du, wie groß bist du, wie groß bist du. Och jag har gjort ett DNA-test kan du tänka dig. Och jag är 36,5% finne. Jag härstammar från skogsfinnarna på bägge sidor. Och det, då är det ju, då måste man ju sjunga på finska och det är ju grannland så det kan ju allihop, kom igen. Järjemola on siela pukea on herrasur, on herrasur. Vi tar ryska, det kanske går bättre. Tagda pajot moj docka spod tebje, jag spod vjelik, jag spod vjelik. Jag kan inte de här språken, men det här är min hobby. Nu ska jag ta sista versen som pingstvännerna i Norge har den i sin bok som heter Evangelieton. Där det står så här. En dag ska slöre fjärnes fra mitt öje och klart jag ser vad här jag så i tro. Där ringer himlens klockor fra det höje och själen föres jäm till sabbats ro. Och så har de en egen kör där på sista versen. Och den blir så här på svenska. Då stiger sången från din frälsta brud. Tack gode Gud. Då stiger sången från din frälsta brud. Tack gode Gud. Kom igen. Då stiger sången från din frälsta brud. Tack gode Gud. Tack gode Gud. Då stiger sången. Ni kan väl stå medan jag läser några verser från Bibeln. Vi får ta en god. Den här historien jag har fått direkt av John Hedlund. Han berättade om prästen och prästfrun som satt vid köksbordet. Hon läste manualen, bruksanvisning på den nya torktumlaren. Och han skrev på predikan för söndagen. Och plötsligt så utbrister prästfrun. Här står det någonting som kanske du också kan ha nytta av. Ja, vad står det, sa prästen? Det står, den stannar av sig själv när innehållet är torrt. Ja, så kan det vara. Nu ska jag ha några anteckningar här som jag kan. Ja, jag får bläddra lite. Här ska vi se. Första Mosebok 45, där står det så här. Det är när Josef har gett sig till känna för sina bröder. Och de kommer hem, Josef är inte med, men de kommer hem till gamle Jakob. Och ska försöka förklara för honom att Josef lever. Så här gick det, det är något av det mest dramatiska som jag hittar i Bibeln. Djup psykologi också. Första Mosebok 45 och 24.
Sen lät han sina bröder resa och de gav sig iväg och han sa till dem, gräla inte på vägen hem. De drog upp från Egypten och kom till sin fader Jakob i Kanans land. De berättade för honom, Josef lever än och han är härskare över hela Egyptens land. Då blev han alldeles lamslagen. Han kunde inte tro dem. Men när de talade om för honom allt vad Josef hade sagt till dem. Och när han såg vagnarna som Josef hade skickat för att hämta honom. Då fick deras fader Jakobs ande nytt liv. Och han sa, det räcker. Eller det är nog, stod det i en annan översättning. Min son Josef lever än och jag vill ge mig av så att jag får se honom innan jag dör. Tack för ditt ord. Hjälp mig Herre att jag genom andens bistånd och kraft får vara med på att du stryker ett streck under ditt ord. Och hjälp mig så jag inte stryker ett streck över. I Jesu namn. Amen. I min rotiga ryggsäck så har du en flaska vatten där. Kan du ge mig den? Tack så hemskt mycket. Två fina bibelstudier har vi haft idag. Och Emmausvandrarna kom på tal. Om man ska prata om långa bibelstudier får man säga att den här vandraren som kom och slog följe med dem, som de inte kände igen först, men det var Jesus. Han höll ju ett bibelstudium med dem. Och det var 11 kilometer långt. Det är lite oklart var detta Emmaus ligger och låg. Men en del tror att det var 11 kilometer ifrån Jerusalem. Och där gick den här vandraren med. Jag vet inte, har du hört någon predikant som har talat om de här tröga lärjungarna som inte kände igen mästaren på en gång? Om en predikant säger det då han har absolut inte förstått texten. För det hade varit en katastrof om Jesus har blivit igenkänd. Jämfört med allt de hade fått in i sig när det väl var färdigt. Jag hade gärna gått med som en tjuvlyssnare på den där 11 kilometers vandringen och hört. Och speciellt intresserad skulle jag vara när Jesus hade sagt, har ni läst om Josef? Kan ni se några paralleller? Kanske han sa det, kanske han inte sa det, men vi kan säga det. Att Josef står där, han kom till sina egna bröder. De var ute och valla får i Sikem och pappa Jakob skickade iväg honom dit. Han kom ju till sina egna, men hans egna tog inte emot honom. Och han blev sålt av Juda för 20 silverpengar. Jesus blev förrådd av Judas för 30 silverpengar. Alltså för mig, jag är väl inte den djupaste teologen, men jag har läst Bibeln mer än de flesta. Jag tycker nog att jag vet ingen bättre bild på Jesus i Gamla testamentet än just Josef. Men det kanske finns, men jag vet ingen. Han kom längst ner efter att han har fått tjänst i Potifars hus. Så kom han ändå längst ner när Potifars hustru som fick lust på Josef försökte att förföra honom. Och så ljög hon på honom istället. Så egentligen kom Josef längst ner på grund av andra synder. Jag påstår inte att Josef var syndfri. Men han kom längst ner på grund av andra synder. Precis som Jesus. Han kom längst ner. Han kom underst, säger Ylva Egehorn. Vi får ha en rolig en till. Killen kom ju hem från söndagsskolan och så sa han, fröken på söndagsskolan säger att Josef hade rakt hår. Vad säger du, sa mamma? Jo, Josef hade rakt hår. Det säger söndagsskolfröken. Ja, men vad sa hon? Hon sa att Potifars hustru försökte locka honom, men det gick inte. De barna. Men när han har kommit ner där, och det står att Gud var med honom. Tycker du att omständigheterna har tryckt ner dig längst ner? Så tror jag du törs ta till dig att Gud är... Ja, men säger du, jag är lite orsak till dig själv också. Ja, vet du. Om du har klart för dig din skuld i det, så tror jag törs säga dig i Jesu namn att Gud är med dig längst ner. Och nu ska resan upp över börja.
Det börjar med de här som han fick tala om deras drömmar. Jag har sjungit 40 år, jag har sjungit så här. Du har hört om lille Mose ut i vassen. Du har hört om unge Davids hjältemod. Du har hört om Josefs drömmar i Egypten. Och plötsligt en dag vaknade. Det har jag väl inte. I min bibel står det ingenting om Josefs drömmar i Egypten. Men det står att farao drömde och han tydde. Och munskänken och bagaren drömde. Men man ska sjunga rätt så. Man ska sjunga. Så nu sjunger jag, har hört om Josefs tårar i Egypten. De kommer vi tillbaka till. Han blev upphöjd till den näst högsta positionen under farao. Därför står det i Filipperbrevet att han ödmjukade sig och blev lydig till döden på korset. Därför har Gud upphöjt honom och gett honom den namn som är över alla namn. För att i hans namn alla knän ska böjas. Deras som är i himlen, deras som är på jorden och deras som är under jorden. Där står det om Jesus. Men Josef, han blev upphöjd och fick ett namn av farao som var Safet Panea. Och det betyder släktets frälsare. Vilken bild. Ja. Och vilken dag det ska bli när alla knän ska böja sig för Jesus. Och när Josef kom i sin skäs. Säger man det i Västergötland? Det är hästar och vagnar. Det kanske är dalmål. Men det var ingen dålig åkdon. Då ropar de abrek, abrek. Och det kunde i hebreiska öron låta som fall på knä, fall på knä. Det är helt otroligt med bilderna. Och så gifte sig Josef i Egypten med alltså en brud som inte var av hans eget folk. Och jag är så glad att jag hörde här om idag på bibelstudiet. Jag tror på att det blir bröllop i himlen snart. Jag tror på församlingens bortryckande. Det är en sanning som är hårt angripen idag. Och jag vill nästan inte ta i min mun vad en del säger som anklagar för det. Men jag kan inte komma bort ifrån första Thessalonikerbrevets fjärde kapitlet. Och inte ge så egna ord heller att om jag går bort ska jag komma igen för att ta er till mig. Josef gifte sig med en hednisk brud innan de svåra åren kom. Och därför tror jag att Jesus gifter sig med sin brud, församlingen, lammets bröllop, innan vreden bryter ut på jorden. För det står, Herren förstår att frälsa sitt folk ut ur prövningen. Och han hänvisar själv till Lot och han hänvisar till Noa. Och efter de svåra åren i Egypten, det var ju de goda åren, där blev Josef uppgift att samla in i ladorna så det skulle bli mat under de svåra åren. Och när de svåra åren var till ända, och vi kan väl kanske tro att de svåra åren är bild på de svårigheter som det står i Uppenbarelseboken om ska drabba jorden. Alltså. Vi får inte bli så positiva och bara positiva så vi inte pekar på att det finns en mörk sida i Uppenbarelseboken också. Men när den tiden är över, då kommer bröderna sista gången de ska handla säd. Kommer de till Josef i Egypten. Och Josef säger till alla som inte har med saken att göra, kan ni gå ut härifrån? Kan ni stänga dörrarna? Det är så elektriskt, jag får frysningar när jag talar om det. Så säger han till sina bröder. Tänk dig denna man i en fantastisk skrud, kejserlig, konungslig, mäktig värdighet. Så säger han, jag är Josef som ni sålde till Egypten. Vilket språk de använde, det vet jag inte. Men det måste ha tagit några sekunder innan det tog. Och då måste det ha varit som, det måste ha varit en dödsdom för dem. Jag tror de kände att nu är det kokt av fläsket stekt. Nu får vi svara för det här. Men så kommer det, du vet. Gud har, när, människor som Gud har varit med, de har lärt sig konsten att förlåta. Ja. Och har du inte lärt dig det och kallar dig kristen, och vill du inte lära dig det, då är det dags för snabba ryck till
både Gud och människor för att få hjälp så du får ett förlåtande sinnelag. Tänk det här och bli såld och allt elände har gått igenom. Och så säger Josef, ni tänkte ont emot mig. Men Gud har tänkt mig det till godo för att låta det ske som har skett. Och så behålla mycket folk vid liv. Men då vågar jag inte tro på det här riktigt ändå. För då kommer en gång till sen när Jakob är död. Och säger och tror att ja, han höll sig i skinnet så länge pappa levde. Men nu är det kört. Då säger han samma sak. Men nu har de äntligen lugnat ner sig. Och de har fått fina kläder. De har gåvor med sig hem. Och de hör de här orden att de inte ska kivas på vägen. Och så kommer de hem till gamle far. Han har ju sörjt färdigt han. Josef är död. Jag får aldrig mer se Josef. Han höll i den här klädnaden som var fläckad av getblod. Och det var dåligt med DNA-tester den gången så han trodde på det. Och så ska han nu plötsligt förhålla sig till att den han har sörjt som död och borta, han lever. Och det finns väl inget, inte två ord i gamla testamentet som är så lika som två ord i nya testamentet. Som när de säger Josef lever. Och så säger vi att Jesus lever. Bertil Paulsson, välsignas över hans minne. Han sa att det mest revolutionära påståendet kristna människor kan ha, det är att Jesus lever. Ja. Och jag kan inte sjunga. De får säga vad de vill som har skrivit sånger. Det finns sånger som säger att han dog, men han uppstod. Det finns inget men i försoningen. Inte kan man sjunga ett men mellan långfredagen och påskdagen. Han dog och han uppstod. Ja, det hör ihop. Tack och lov. Men nu ska vi se, vad var det som övertygade gamle Jakob om att Josef lever? Som jag tror faktiskt är det som ska övertyga människor idag. Det var när de citerade vad Josef hade sagt. Det måste väl kunna överföras på dig och mig. När vi citerar vad Jesus har sagt, det är kraft i Jesu ord. Jag var i en församling i Norge 9 år. Och det har alltid varit så här att jag kunde ha varit väldigt rak. Några har jag trampat på tårna och om det är något jag har fått lärt mig att säga ursäkta. Förlåt också några gånger. Men när de har hållit på och läst dikter till inledning nog länge i våran kyrka så sa jag, i våran församling har vi 5 evangelier. Vi har Matteus, vi har Markus, vi har Lukas, vi har Johannes och så har vi dikter av Flora Larsson. Och det var säkert fint vad Flora Larsson i Frälsningsarmén har skrivit. Inget ont om det. Men när man sitter och känner att det du läser där, det står ännu mer fantastiskt i evangelierna. Jag tycker om lyrik och jag kan läsa en dikt ibland också. Men, så ingen ska missförstå. Men det är kraft i Guds ord. Det är många andra som har upplevt det. Och jag tror att Guds ord också är det som ska övertyga våra medmänniskor idag. När det sägs med kraft. Inte att vi använder Guds ord för att slå dem i skallen. För det sätt de lever på. Men det är sån kraft. Till exempel hon som stod där i tamburen i sitt flotta hus. Med jorden runt resebiljetterna i handen. Det sista mål som hon tycker att vi har fått. Och så känner hon, var det här allt? En norsk präst och psykolog säger, vi har allt, men det är också allt vi har. Och hon tänker att nej, jag går ut i min BMW i garaget. Och jag sätter mig och drar in avgaserna i kupén och så får det vara slut på alltihop. Har allt, men ändå ingenting. Jag säger inte att det är så här för alla människor, men för henne var det så. Så tycker hon att avsluta sitt liv, det är ju en ganska drastisk och på ett sätt lite högtidlig sak. Så jag kanske ska titta i Bibeln. Så får hon fram sin mycket oanvända konfirmationsbibel. Och så slår hon upp. Och så får hon upp. Jag ska lära dig och undervisa dig om den väg du ska vandra. Och förstår att hos Gud, hos den kristna församlingen finns vägen. Söker sig kristen gemenskap och blir frälst och fri och lycklig. Och plötsligt så har hon allt. Så
såg ju Jakob vagnarna. Det finns många sökande människor. När jag pratar om Jakob nu, då pratar jag massvis med Jakobar i Sverige och världen. Jakobs själar som har svårt att tro på en levande frälsare. Men närmar du dig, tittar du på det här, så kommer du att se att Jesus lever. Ja, det finns faktiskt människor som i sitt ofrälsta tillstånd, långt borta från Gud, C.S. Lewis, han skrattade åt de här som gick på möten. Där satt det gamla tanter i knäppkängor, säger han. Och de sjöng femte klass, vad sa han? Femte klassens dikter på sjätte klassens musik, sa han. Det var psalmerna, han tyckte det var bedrövligt. Men så började han på att tänka rationellt på Gud och kristen tro och närma sig den här boken. Och så säger han, och så upptäckte jag att jag i mitt andliga högmod, jag var inte värdig att böja mig ner och snöra de där knäppkängorna en gång. Och så blir han en levande kristen. Och rätt vad det är så sänds SVT och andra Narnia, det är programmet med lejonet Aslan som är en bild på Jesus på TV. Men vagnarna, det säger också en del. Det brukar vi säga, det är när en kristen dör på ett eller annat sätt. Det blev vagnen. Någon dog i sömnen. Han fick sovvagn till himlen. Och så kan vi säga. Och vi sjöng igår att vår himmelske Josef hos vagnarna. Ja, det sjöng vi ju, visst. Ja. Men det finns så många berättelser runt det. Jag ska bara ta någon. Man kan se det ytligt. Det är fortfarande ett steg och en resa som ingen av oss har gjort. Men förr eller senare är det dags för oss. Men det var två baptistpredikanter i Norge. De har varit tillsammans i vått och torrt. De har gått på skolan tillsammans. De har varit och evangeliserat upp i Nordnorge där baptisterna i alla fall lite förr var ganska starka. Och nu var de pensionärer och lite skraltiga. Och så är det en som sitter och äter frukost. Och så ringer telefon och frun går och svarar. Och så säger hon när hon kommer tillbaka, ja, det var fru sån och sån. Och hon ville berätta att din gode vän och kollega i baptistsamfundet, han som du har varit tillsammans med i vått och torrt, han har fått flytta hem till Jesus på morgon. Åh, sa han. Det var konstigt. Var det konstigt, sa fru? Ja. Gud är uppenbara för oss att vi skulle flytta hem till himlen samtidigt, sa. Ja. Så går han upp på och lägger sig, tittar i tidningen lite grann efter att ha varit i postlådan. Går upp på andra våningen och lägger sig. I Norge tar man inte en tupplur, förstår du? Utan där tar man en höneblund. Det är så kul att leva med de här två språken. Och så ropar frun, det är Norge, det är inte 11 kaffe. Där är det förmiddagsmat klockan 12. Så ropar frun och säger, då får du komma ner och få en kopp kaffe och brödskiva. Och så blir det inget svar. Så går hon upp och så ser hon, han har fått flytta hem. Gud har sagt att ni ska få åka vagnen tillsammans. Och jag måste berätta för dig om min syster, Ingeborg. Jag har aldrig träffat henne. Jag tror jag ska träffa henne. Hon dog när hon var 3. Och hon blev hemskickad med orden ifrån avdelningssköterskan i Ludvika att Ingeborg är för god för den här världen. En märklig unge. Folk kom och hälsa på. Och innan de skulle gå så sa Ingeborg alltid, mamma, vi ska väl be till Jesus. Och det kunde hända att det var någon som var i mammas ögon långt ifrån kristen tro. Så mamma satte sig på sandkanten och tog det lite enkelt. Gud som haver barnen kär, och det är inget fel på den. Men då sa Ingeborg, nej mamma, du ska be riktigt, så. Och då var det bara att gå ner på knä vid sjuksängen och be med enkla ord från en 3-åring. Och det där berättade jag i ett möte i Karlstad för länge sedan. Då kom en kvinna och sa att jag var väninna med din mamma. Och det du berättade om bönestunden, det har jag varit med på exakt. Men så 3 dagar innan hon fick flytta hem, då ropade hon på mamma. Mamma kom. Och så kommer mamma in. Och då säger Ingeborg, mamma, nu har jag sett Jesus. Och han håller på att duka fram till fest för mig.
Jag tror hon såg riktigt. Han ska fästa upp sin klädnad, han ska själv betjäna. Jag tror att det var en uppenbarelse till barnet. Vi går till fest, min kung och jag, sjunger Donald. Vagnarna, kläderna, de var klädda i fest. Jag hör så mycket om tråkiga kristna möten, de kanske finns. Och man har hört den här historien, jag är nästan less på den, där pojken säger till mamma att mamma, är hästen religiös? Och det kan ju hända han var. Nej, varför tror du det? Så man, ja, men titta som han hänger med huvud, sa. Ja. Jag har märkt, nu får du ursäkta mig du som är en sökare, att de som har svårast att skratta på våra möten och som tror att det här härskar gravens allvar, det är människor som är ovan med samma. Jag tycker om er, för ni skrattar på rätt ställe. Det kan man göra om man har en ordentlig allvarets kör på båten. Kärleken. Jag tror att Jakob såg att när de hoppade ur vagnarna så var de på ett annat sätt emot varann än de har varit förut. När vi möter Jesus, då sker det någonting emellan oss. En knarkare och grovt kriminell i Stockholm som en god vän fick be med. Han säger efter en bönestund när han reser sig upp: ni får förlåta, jag kan inte vara kvar längre, jag måste träffa brorsan. Jag jagar brorsan ut i skogen med min yxa i högsta hugg för 3 jular sedan. Och sen dess har vi inte pratat med varandra. Han kände att han måste få göra upp. Det är ett kännetecken på kristen tro att man vill leva i kärlek. Så hade de gåvor med sig. Och vi som är lite så här, det är ett fint ord nu för tiden, heter pingstkarismatiska grupper. Ja, vi som räknar oss lite grann dit. Vi har ju sett att de här gåvorna fungerar. Och det kan verkligen bli till välsignelse och till frälsning för folk. Vi klarar oss inte utan den heliga andes gåvor. Nils Tekt blev citerad här i ett bibelstudium. Och där var det bland annat missbruk av andens gåvor. Det ska vi inte ha. Vi ska be till Gud att det blir riktigt och rätt. Men när jag var ny predikant i Pingstkyrkan i Hässleholm hösten 68 så körde jag en gammal Saab. Med 4 rejäla rosthål i golvet. Så när det var regnigt väder så sa jag att folk att de fick ta på sig ordentligt på fötterna. Ja, jag gick till en viss firma och tänkte att de kan ha bil, men jag hörde ingenting. Så gick jag till en annan firma, lite tjurig. Jaha, passar inte det, så går jag dit istället. Och där hade de en ny Ford Tanus med fabriksny motor. Och även om det står i raggabilarna Finn 5 fel, står det rus, så står det Ford, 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 Ford. Så kände jag att den där bilen skulle jag vilja ha. Och jag hade gjort ett A4-ark. Delade på mitten och så skrev jag inkomster och utgifter med tänkbar avbetalning på den där bilen med fabriksny motor. Och det var fullständigt hopplöst. Så kom jag på bönedag för predikanter i Brösarp. Och där hette pastorn Kålsjö. Och han hade sån här röst. Som en broder i Norrtälje hade i församling. Så ungdomarna kallade honom mannen i brunnen. Ja, men de saknade honom väldigt när Herren hade tagit er. Och den här pastorn, han profeterar. Och jag kan höra Kålsjö där jag står nu. Så sa han: så säger Herren, du har räknat på debit och kredit, och hur du räknar så får du det inte att gå ihop, säger Herren. Men nu ska du resa hem och räkna med mig. Amen, tänkte jag. Då får det bära eller brista. Nu ska inte du gå och köpa något tokig bil för att du ska kopiera mig. Men Gud kan se till att det blir rätt. Och Gud kan leda oss. Och de här gåvorna, de är för att vi ska... Han vill uppmuntra oss. Jag satt på tåg och flyg upp till Vardö. Längst upp i Varangerhalvön, nästan Ryssland. Och det fanns ingenting. Det kändes som jag aldrig har hållit ett vittnesbörd om min frälsare. Det var bara en sång som kom. Och den har Arne läst här. Jag tror i slutet eller någon gång. Eller början av sitt bibelstudium. Att tjäna dig är min glädje. Att höra din röst, min bön. Att vittna om dig, mitt uppdrag. Att få möta dig blir min lön. Och jag var tvungen att fälla ut det lilla tebordet på tåget in mot Gardermoen. Och så satt jag liksom törrspel. Jag har aldrig spelat den här. Men jag liksom kände, ja, så här är det. Mm. Så kom jag på flyget till Alta.
Och ingenting att säga fick jag. Och det var ju långt att flyga, som att flyga från Oslo till Rom ungefär. Så jag hade gott om tid. Men det var tomt, som jag aldrig hållit ett vittnesbörd. Och så kom jag på ett litet flyg från Alta till Berlevåg, 10 minuter. Fortfarande ingenting att säga. Och från Berlevåg till Vadsö, 15 minuter. Ingenting att säga. Och så sista biten så skulle vi åka från Vadsö till Vardö. Och när vi kom upp på marschhöjd, då slog han av lite på varvtalet. Och så säger piloten, som är finmarken, så här: det är inte säkert att vi kan landa i Vardö, för landningslusen har slocknat. Det är kortslutning, sa han. Och så sa han: nej, nu lyser det, sa han. Och så gick vi ner. Och när vi har kommit ner ett bit och drog han på, och så var det upp igen, och så sa han: nej, nu slocknade, sa han. Så vi fick tillbaks till Vadsö, och där fick vi åka buss. Jag kom fram, klockan var 8 på kvällen, möte började 7. Och så kom vi till Frälsningsarmén bortåt 8:30, och där satt några tappra tanter. Det gjorde alltid på Frälsningsarmén, välsignad var det denna armé. Och då säger löjtnanten, att också finmarken: ja, vi säger välkommen till Lennart, men han får preke och synge mer imorgon, men han kan synge en sång, så går vi hem, sa. Och då sjöng jag ju den, som jag suttit och det enda jag hade tänkt på hela resan, att tjäna det min glädje. Ja. Dagen efter kom hans fru, de är ju alltid, när de är gifta, de officerare bägge två. Då kom hon och säger lite blygt: Lennart, brukar du sjunga den där sången? Nej, sa jag, jag lärde mig den på tåget, jag satt och törspelade på tebordet. Ja, det är konstigt, som för hela min kallelse i Frälsningsarmén och tjäna Gud, den vilar på den sången. Så igår sa Gud, när du sjöng den: Randy, jag vill att du ska vara här. Och så berättade hon hur tufft det var med ett sjukt barn och lite sånt, det ska jag inte gå in på. Tror du, Jakob, att Josef lever? Tror du, tvivlande svensk, Svensson, Pettersson, Lundström, att Jesus lever? Du kan bli frälst och komma in i ett spännande liv. Och om jag nu har pratat lite grann om saker jag upplevt själv, så ta det rätt. När jag berättar vad jag var med på själv, då vet jag att det är sant. Ja. Och så har jag den här filosofin, att kan Gud använda den här, då kan han använda vem som helst. Du måste få en till innan vi inbjuder till frälsning och förnyelse. Det är alldeles färskt. David Sjöblom hette han. Vi var tillsammans i Finland på möten för 2 veckor sedan. Han berättade att han var ganska ny evangelist. Jag stod och talade, och plötsligt så var det en blackout. Jag kom inte ihåg ett ord vad jag sagt. Och jag hade ingenting att säga framåt. Jag stod där och kom av mig. Och fick trassla ihop en avslutning. Men i det mötet blev en kvinna frälst. Och kvinnan hade bett till Gud innan hon gick på möte: Gud, jag ska bli frälst, men jag vill ha ett tecken av dig. Om predikanten kommer av sig fullständigt, så ska jag bli frälst. Så stor är Gud. Han råder över världen. Han är med oss här. Förlåt, jag kanske berättar för många saker. Men du ska inte längre vara en tvivlande Jakob. Du ska vara en människa som tror. Och du som är kristen och känner att det börjar på liksom dala lite grann, kristendomen har blivit en gammal vana, ikväll ska vi be tillsammans. Herre Jesus, led oss i avslutningen av vårt möte, i Jesu namn. Amen. Jag tror att vi gör så här, att när jag strax börjar på att sjunga, då står vi upp allihop som har ben som håller att stå på. Och så ska vi inbjuda hit till den här platsen framför estraden ikväll. Och där ska du bara komma fram och stå. Sträck gärna handen till din bänkgranne och säg att kan vi gå fram tillsammans. Och vi behandlar varandra med respekt. Men välkommen fram hit. För att jag vet att det är många som känner att detta nya möte med Jesus, det vill jag ha. Du är så välkommen. Vi reser oss. Och förebedjare och andra som vill trampa upp vägen är välkomna. Gå ända fram till kanten på estraden och